I hantverkarskolan den här säsongen tänker jag ta mig an ett lite större projekt. Jag ska renovera det där torpet. Kunden har en lång lista på grejer som den vill ha gjort. Men fan, jag jobbar inte på det sättet. Jag tar istället en siffra då, från luften, bara ganska stor sån som jag tänker fakturera. Sen jobbar jag mot den. Ja, här under har vi allt vi behöver, så det är bara att köra igång. Vad fan? Fan! Jag kommer inte runt här. Vad fan? Ja. Fan, det gick ju smutter där. Fan, det här lilla skitstaketet har ju rasat. Men vad fan, på offerten stod det att det skulle rivas. Jag hade räknat med 3 timmar. Det där tog ju bara någon sekund. Vi ska strax köra igång, men först det viktigaste av allt. Brevlådan så vi kan fakturera. Ah, fan. Det där duger. Nu kör vi igång. Ja, kunden har ju bett om ett nytt och modernt kök då. Men jag tänker så här, fan på sommaren, de är bara ute och grillar. Så att jag bygger en grill istället. Men självklart skriver jag kök på fakturan. Jag har varit på tippen då och hittat allt jag behöver. Ja, det här är lite som IKEA. Det är liksom bara att montera ihop. Behöver lite grill. Det blir kanon. Och sen behöver jag lite brännbart material då. Det hittar jag på tippen också. Och det här är fan miljövänligare än sån här nyproducerad grillkol. Så där. Här blir liksom både grillad och rökt på samma gång kan man säga. Så där. Lite extra krydda. Ja, det är grillat kött till middag. Och till efterrätt så blir det en saltad faktura. Tänker dra en kringla på det. 8 timmar tog det här. Tjena. Ja, i sommartorpet idag så tänkte jag fortsätta fixa här. Kunden håller på att tjata på mig att han tycker det är viktigt att jag snabbt lagar taket så det blir fuktsäkert. Men jag tycker det finns bra mycket viktigare grejer att börja med. Seriöst alltså. Ja, om man inte har en schysst tv att kolla fotboll på, vad fan har man då för nytta av ett fuktsäkert tak? Den här är värd cirka 20 papp, så det gäller att vara försiktig då. Helvete! Ah, fan! Fan! Okej, vi gör så här. Jag ställer den där så länge. Vi börjar med att kolla ut några sköna reglar som jag kan fästa tvn i. Vad skumt. Vad fan? Satt jävlar! Ja, här har vi alltså en hel vägg utan reglar. Och det är klart, så kan man ju bygga om man är helt dum i huvudet. Nej. Nu tycker jag vi gör så här, vi skiter i reglerna. För vad är en tv om inte en tavla fast med rörliga bilder? Och tavlor sätter man ju upp med spik. Vanligtvis då så har man inga hål här bak på tv-apparaten. Men det kan vi skapa. Sådär. Ja, den sitter fan rätt schysst alltså. Men jag tänker ändå säkra upp den här sötnosen med lite tejp. Sådär ja, smutt. Då kanske ni tänker så här, vad fan. Det är mycket av bilden som man inte ser nu. Men då tänker jag så här. Fan, i filmer och i matcher och sådär, det mesta händer ju ändå mitt i bild så att säga. Eller vad fan, du kan alltid ställa om den till 4:3-format. Ja hörni, låt proffsen göra jobbet. Det här hade aldrig en Svensson kunnat göra. Och framförallt, de har aldrig kunnat fakturera. Nej, det blir en kringla på det här. Tjena. I såna här hus så finns det ju barn. Och tycker de det är roligt då? Nej, för det finns bara en massa tråkiga vuxengrejer där inne. Men det tänker jag ändra på. För jag ska göra om ett helt rum till ett lekrum. Det blir fan rätt schysst alltså. Nej,
helvete! Jag får plocka undan. Ja, här tänkte jag göra en klättervägg då. Vanligtvis så köper man ju grejer som sticker ut. Men jag tänker så här. Istället för att det sticker ut så gör jag hål som sticker in. Nej, den här sitter som fan liksom. Så att den här får jag kapa. Skitgrej, seriöst. Sådär ja, första fotsteget är klart. Bara köra vidare. Här någonstans tänkte jag. Då är det klart. Ja, och för er som undrar då, men har du tänkt på säkerheten också? Nej, det har jag fan inte gjort. För jag tänker så här. Livet är ganska farligt, så det är bra att vänja sig tidigt. Okej, här har vi klätterväggen. Så när man kommer upp här, då tänker jag mig att man ska ha en lian som man kan kasta sig ut. Och den här tänker jag fästa med tejp. Men barnen blir ju bara tjockare nu för tiden, så att kör lite till för säkerhets skull. Så. Ni vet hur man brukar säga till ungen liksom, ut och lek med nu. Och de säger, håll käften gubbjävel, vi vill vara inne. Ja, nu tänker jag att man slår ihop det bästa av två världar. Vi ska göra en sandlåda här inne. Ja, det blir bra här. Ja, fan. Då är det bara att köra igång och leka. Sen är det bra också. Det ligger liksom ganska nära klättervägen så att det är mjukt och skönt om man trillar ner. Nu tänkte jag hänga upp lite andra sköna grejer i taket då. Ja, unga älskar ju att hänga och klänga i saker och ting. Så jag tänker sätta upp de här romerska ringarna. Och jag tänker fan inte använda tejp den här gången, utan jag ska köra med riktig skruv så att det blir ordentligt. Sådär ja. Ska vi ta ett testköra då? Helvete. Nej, men hade jag varit en unge här hade det inte varit något problem. För då hade jag haft bättre reflexer och kommit undan. Ja hörni, så här är det. Unga älskar ju vattenlekar, eller hur? Den här mörka, fuktiga sanden är ju kanon att göra kakor av. Ja, det här är ju visserligen inte kunden bett om dem, men det är fan inga problem. Ja, jag kommer ju självklart fakturera. Ja, vi ses om en vecka. Tjena! Ett vanligt misstag som Svensson gör är att man planerar allt i minsta detalj. Jag brukar göra tvärtom. Jag skaffar prylarna först och så blir jag inspirerad av det. Den här rackaren, den har fått låna av en polare som dragit till Thailand. Och tro fan om jag inte fick massa idéer. Det här tänkte jag göra. Här så ska jag anlägga en damm-minipool, eller naturpool som jag kallar det för. Jag gräver ett hål, lägger i en plastduk och sen fyller jag på med vatten. Inte för mycket då, så att solen snabbt värmer upp det. Ja! Yeah. Ja, jag har fan aldrig kört en sån här förut, men så svårt kan det inte vara, eller hur? Det var en jävla massa spakar här. Ja, helvete vad den håller på. Oj. För många spakar på den här skiten. Jävlar. Ja. Fan, kör man med den här skiten? Ja, sådär ja. Gick ju riktigt smutter där. Nu återstår det bara att testa poolen och det har Pedda lovat att göra. Så att, varsågod, hoppa i. Men ska det se ut sådär? Klart, ser det ut sådär så ska det se ut sådär. Vad är det med det? Men du sa ju en swimmingpool. Ja, men det här är en swimmingpool, men det här är en naturpool. Har du något emot naturen eller? Nej. Nej, men då badar du. Fan, vet ni vad? Jag har stått och spanat in de här håligheterna som är i huset. Och jag har blivit riktigt inspirerad till vad jag ska göra i nästa avsnitt. Det kommer att bli kanon. Ja, medan Pedda hoppar i och njuter där så går jag och fikar och fakturerar. Två kringlor till fikat, en på fakturan. Tjena. Har du riktigt mysigt nu, Pedda?
Ja, i förra veckans avsnitt byggde jag en damm-minipool, eller naturpool som jag kallar det för. Jag brände in med grävmaskinen i väggen här på grund av krånglande växellådan. Och precis som den här tjommen som upptäckte penicillin av misstag, så var det här fan det bästa som kunde hända. Så här tänker jag. Jag kommer göra en öppning här. Så, och så smackar jag på jordens flottaste tillbyggnad. Och istället för att pröjsa skadestånd, ja då kommer jag fan att fakturera. Jävligt smutt alltså. Så här är, när man beställer grejer från nätet så gäller det att vara noggrann faktiskt med dimensionerna så att det blir rätt. Lite som att vara hjärnkirurg liksom. Om det inte blir rätt på millimetern, ja, då kan det gå riktigt illa. Nu är det bara att beställa grejerna. Jag ser till så att du och din familj får träffa Kennedy, så ser du till att jag får 50%. Vakisjoglu, nummer 10 Hammarby. Vet du inte vem? Du, nu avslutar jag samtalet. Tjena. Fan, jävla idiot. Ja, nu visar det sig att prylarna var i slut hos leverantören. Nej, jag ska vara helt ärlig. Det var fan leverantören som var helt slut. Vi skiter i det. Jag har en ny, mycket bättre idé. Jag fixar det här själv. Det här är fan asskönt. Det är ett självuppsmällande tält som jag bara drar upp framför det här hålet. Hur smidigt som helst. Fy fan vad snyggt. Nu får ju kunden ett extra gästrum som så här vackra sommardagar kan man plocka bort, så får man en öppen planlösning ut mot trädgården. Sen på vintern, ja då är det bara att smälla på en plywoodskiva här för att skydda dem mot väder och vind. Nej, det här blir fan bättre än vad jag hade tänkt mig. Nu går jag och fakturerar. Åh jäklar alltså. Är jag först ut med den där eller? Tjena. Det många hantverkare glömmer när man renoverar eller bygger nytt, det är att man ska handikappanpassa. Därför att man kan få EU-bidrag. Så nu tänker jag handikappanpassa det här torpet. Och jag tänkte börja med den här dörren. För tänk att du glider upp med en rullstol här. Vad fan ska man behöva öppna hela dörren för? Det tycker jag är orättvist. Så jag ska kapa den här. Glider Kalle fram i sin rullstol. Han bara... Sådär. Ja. Så här rullar jag in då, om jag har rullstol. Behöver inte öppna hela dörren, bara öppna halva. Hälften så mycket jobb. Tänker att det börjar brinna då, vad gör man då? Ja, man kutar ut såklart. Om man har ben som funkar. Har man inte det, då blir det fan panik alltså. Därför tänker jag göra en nödutgång här. Jävlar. Ja. Där. Och i och med att det är en öppning här nu också, så blir det så här skönt korsdrag liksom, så att man får frisk luft. Men jag tycker faktiskt att vi gör en nödutgång här också. Nej men alltså du känner så här, fan det brinner här, jag kan inte ta mig ut genom dörren. Då har du två nödutgångsalternativ, så då tar man... Man rullar ju fram här då och sen så får man ju ta sig ur helt enkelt. Så lämna rullstolen då är ju mitt tips, för att det går ju på försäkring typ eller något. Ja, då har kunden helt utan att veta om det fått ett handikappanpassat hus. Och det är ju kanon ifall han någon gång i framtiden blir handikappad. Nu ska jag gå och skicka en faktura till kunden och en till EU. Någon som vet vad EU har för adress?